skall sjunga om Herrens vägar, ty stor är Herrens härlighet. Detta är det budskap som vi har hört av Jesus Kristus och förkunnar för er. Att Gud är ljus och att inget mörker finns i honom. Om vi säger att vi har gemenskap med honom men vandrar i mörkret, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset, liksom han är ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Och blodet från Jesus, hans son, renar oss från all synd. För den som bär på många tunga tankar, för den som inte ser något ljus i mörkret, för den som undrar om det finns en mening, för den som inte orkar resa sig, för den som sover frusen under himlen, för den som än en dag får vara hungrig, för den som bär ett tvivel utan botten och därför inte ser en skymt av dig. Svårt av andras händer, för den som har berövats värdigheten, för den som inte längre tror på kärlek, för den som inte vet vad ömhet är, för den som lever dold i dödens skugga, för den som bär en smärta utan lindring, för den som har förlorat någon nära och därför inte tror att livet